Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi snacka hudvård och här kommer en väldigt efterlängtad recension på Skin Citys egna nya hudvårdsrange. Och jag har använt de här produkterna och i stort sett bara de här produkterna i mer än en månad nu. Och jag är glad att jag har testat de här grejerna och jag har mycket att säga. Så jag kommer helt enkelt att börja prata om de här produkterna och ge er en full recension. Så här ser min hud ut, jag är väldigt varm nu för att det är väldigt väldigt varmt här inne. Och jag har filmat en del innan det här. Så att rodnaden här är inte rodnad utan det är bara att jag är varm liksom. Ja, vad ska man säga? Jag har testat en hel del saker, jag har också gjort den första del av den här videon. Så om du vill höra mer om produkterna innan jag har testat dem så lämnar jag den länken här nere. Det är alltid bra att titta på del 1 innan ni tittar på del nummer 2 utav den här recensionen. Men jag tänker att vi helt enkelt kör igång och jag kommer prata om dem i det steget som jag hade applicerat dem på i ansiktet. Det första är Mellow Balm Cleanser. Som ni ser så har jag använt en hel del utav de här. Det här är en produkt som är väldigt, väldigt omtyckt. Jag har sett på sociala medier att människor har hyllat den här till liksom så högt. Och jag förstår varför de gör det. Det här är alltså ett balm som kommer ut och sen blir som olja på ansiktet. Jag gillar den här produkten, den löser upp allt smink, franslim, rubbet. Det är en väldigt bra första stegs rengöring. Men jag har saker som jag inte tycker om den. För det första så tycker jag att jag behöver väldigt, väldigt mycket för att få rent ansiktet eller för att lösa upp allt smink. Och ni vet att jag brukar använda väldigt mycket smink. Det är en negativ sak att jag behöver använda väldigt mycket. Nu är den inte jättedyr, men alltså jag har använt mycket mer än halva, skulle jag gissa på ungefär. Ja, mycket mer än halva och det har bara gått en månad. Det tycker jag är ganska lite för en första stegsrengöring. Det är ju ett steg som jag alltid använder och jag tycker allmänt att den inte är så dryg. Och det här måste jag säga att det här gäller de flesta av de här produkterna. Men jag kommer dit alltså vi går. Men ja, det står att man bara behöver en pea-sized amount, alltså typ så här. Jag tycker att jag kanske behöver 3 eller 4 gånger så mycket för att få, alltså den är inte smidig nog att den flyttar sig över hela ansiktet direkt. Utan man måste använda ganska mycket för att jag ska komma åt runt ögon och få upp allting, alltså så, och ner på halsen och sådär, för att få bort allt smink. Så det här är en bra produkt, den gör det den ska, men med tanke på hur mycket jag behöver använda för att verkligen få det resultatet som jag vill ha, så kan jag inte ge den en full betyg. Det är synd för att jag gillar verkligen att den kommer i den här typen av förpackning och tanken är väldigt bra, men den är inte billig nog att jag tycker att det blir värt det. Förstår ni vad jag menar? Ja. Det är det jag tycker om den. Så jag är lite besviken, jag trodde att det här skulle bli min nya favorit av allt det här. Det är det inte. Faktiskt ingen av det som jag trodde jag skulle älska har jag älskat. Men jag har älskat saker som jag absolut inte trodde jag skulle älska. Så att det här är en bra rengöring, absolut. Men jag önskar att den hade varit lite mer dryg. Jag kommer att använda upp den. En sak som jag inte trodde att jag skulle tycka om alls faktiskt, för att jag brukar aldrig använda rengöringar som är löddriga, men det här. Det här är alltså Soft Foaming Cleanser. Och den här är for all skin types. Den här är alltså använt som min andra rengöring eller bara rengöring på morgonen då. Jag har nästan gjort slut på den här. Jag tror att jag hade kunnat vara lite mer snål. Alltså använt lite mindre varje gång, för den löddrar väldigt, väldigt trevligt på huden. Men det bästa med den här, alltså den här är inte heller jättedryg, men jag tror att i det här fallet så kan det vara lite mitt fel. För att jag har använt ännu mer av den här, men sen har jag också använt den 2 gånger om dagen. Så att det blir egentligen, ja, ni förstår kanske vad jag menar, att jag har ändå använt ganska mycket av den här. Men jag trodde inte att jag skulle tycka om den här, för att jag inte brukar använda löddriga rengöringar, för jag brukar känna mig trött och glåmig och väldigt, väldigt torr och stram efteråt. Men det har jag inte alls gjort av den här. Den rengör min hud jätte, jättefint faktiskt. Alltså verkligen, jag har inte känt mig torr eller stram eller på något sätt så. Älskat den här faktiskt. Stor chans att jag skulle kunna tänka mig att köpa om.
För det här är faktiskt en av mina favoriter från hela den här rangen. Jag har flera saker som jag tycker mycket bra om, men den här trodde jag inte att jag skulle tycka om. Jag vet inte vad jag sa i förra videon, men jag tror att jag var skeptisk då. Jag var i alla fall skeptisk när jag började använda den. Men jag har verkligen tyckt om den här. Den kommer ut lite som en hybrid mellan en tvål och, gud, jag har inte mycket kvar av den här alltså. Ja, det kan vara mitt fel, som sagt. Det är fan inte mycket alls kvar den här. 120 ml. Jag har inte jämfört de här mot andra produkter, men jag har verkligen tyckt om den här. Konsistensen är som en hybrid mellan clay, alltså lera, och tvål liksom, alltså diskmedelskonsistens liksom, sån typ av tvål. Men jag har gillat den här jättemycket. Absolut svinbra. Nästa steg vi ska prata om är toner, och det här är Luminous Licorice Toner, och det här är ett daily essence water. Den här har jag sett folk hyllar. Den här gillar inte jag alls. Alltså, eller, jag tycker inte att den gör någonting. Det är en något tjockare essence water är det ju, men en toner som jag trodde att jag skulle tycka väldigt bra, men jag var väldigt taggad på den här. Den är väldigt dryg, här har vi en väldigt dryg produkt, alltså jag har använt den morgon och kväll sen hela månaden, och den är inte ens halvtom, så mycket mycket dryg. Men nej, alltså jag gillar inte den, eller jag ogillar den inte, men den gör ingenting för min hud, möjligtvis att jag känner mig något mer uppfriskad och sådär. Men alltså, det står att den ska en pump i handflatan och pressa direkt på huden, upprepa för djupare återfuktning, alltså typ att man kan klappa in den då i lager, och jag har testat några olika då, att jag har tagit ett pump, klappat in i huden, och sen har jag bara väntat en halv sekund, och så tar jag ett pump till och klappat in i huden, och det har jag testat kanske 3-4 liksom steg, men jag märker ingen skillnad. Så jag, nej alltså, jag har toner som jag märker så stor skillnad på om jag använder det eller om jag inte använder det. Det här blir för mig ett så här steg. Okej, det kanske gör någonting i det långa loppet, men jag ser absolut ingen skillnad om jag glömmer den eller inte. Så därför gör den mig typ lite besviken. Jag kommer fortsätta använda den, för det är väl en, alltså det är en pH-balanserande toner liksom, men jag, nej, jag vet inte. Det har inte varit en favorit hos mig. Nej, det har det inte varit. Men jag vet att det är jättemånga som älskar den här. Jag försöker att aldrig läsa eller titta på recensioner av produkter som jag själv ska recensera eller håller på att recensera, och det gäller även det här. Jag har ju sett saker ändå, folk som älskar och folk som hatar vissa saker. Man kan ju inte låta bli att kika lite. Men jag har sett att folk tycker om det här, men nu vill jag verkligen ta reda på vad det är folk älskar med den här, för jag vet inte om jag gör fel. Alltså jag får inte till det. Jag tycker att jag har testat på alla möjliga vis och jag märker ingen skillnad. Sedan så har vi ju då en kvällsprodukt som jag har använt kvällstid. Det här är Clear Pore Resurfacer. Det här är ju alltså en syra med AHA, PHA och BHA. Och det här är alltså en produkt som ska hjälpa att hålla porerna borta. Jag märkte jättestor skillnad efter bara, jag körde för övrigt på, eftersom jag ändå var lite van, vi pratade om det här i förra videon nämligen, eftersom jag är lite van vid syror, så sa, för jag mejlade Skin City och frågade, hon sa det, kör på, du märker om huden tycker att det blir lite för mycket, då skiljer det bara lite. Så jag har kört den här, inte riktigt varje kväll, säger då att jag har, nu vet jag inte exakt hur många dagar jag har hållit på, men vi säger att jag har hållit på med de här produkterna i 35 dagar, då har jag hållit på med den här i 25 dagar, jag kanske har skippat 10 dagar, alltså någon dag lite här och var. Och jag tyckte att jag märkte jättestor skillnad på min hud efter en vecka. Och sen blev det gradigt bara wow, varje dag jag började ha så mycket lyster, mina kloggade porer här nere var så mycket mindre. Och sen bara avtog bara effekten. Alltså det gick inte tillbaka, men det blev liksom inte bättre. Därför tror jag att jag behöver använda den här ännu längre för att få ännu mer resultat. Det liksom blev en peak och sen höll den sig där. Och sen har det liksom inte hänt någonting annat. Så den här kommer jag fortsätta använda tills den är slut. Om jag tycker att jag har fortsatt att få en peak när den här är slut liksom, om det har blivit ännu bättre,
Då kommer jag att köpa en till sån här. För jag har tyckt, jag blev jätteimponerad och rekommenderade den här till halva Sverige. Liksom efter bara någon, alltså en vecka eller en och en halv eller två veckor liksom. Att jag, wow, vilken skillnad är min hud. Och nu vet jag inte. Sen har jag precis haft mens. Och det betyder att jag har haft lite mycket breakouts här nere ändå. Så det kan vara därför jag inte tycker att den har blivit bättre. Fast det kanske hade varit mycket sämre om jag inte hade haft den. Oavsett så vet jag inte. Det jag kan återigen säga här är att jag tycker att, vad ska jag säga då? Inte att den inte är dryg. Jag vet bara inte hur mycket jag ska använda. Och jag tycker att oavsett hur mycket jag googlar och frågar, så säger alla olika saker. Vissa människor säger använd två droppar bara, titt. Och andra säger använd en dropper. Och andra, du vet, så här. Och jag vet inte riktigt. Jag är rent ute. Så jag har gjort något mellanting, typ så här. Fem droppar, eller, alltså förstår ni, och klappat in. Så jag vet inte, men jag tycker jättebra om den. Jag vet bara inte om det kommer göra, jag kanske behöver något starkare. Jag vet inte. Tycker att jag har fått en klarare hudton, det är också en av grejerna som den kommer göra. Tycker verkligen det. Jag var negativ för att jag ville ha en renodlad exfolierande produkt som jag kan använda 2-3 gånger i veckan liksom, nej 2 gånger i veckan. För att verkligen få bort mina döda hudceller. Men nu när jag har använt den här så tycker jag inte att jag har inte varit i behovet av att exfoliera min hud mer än vad den här har gett mig. Sedan är det ju då två stycken serum. Och jag hade missförstått det här lite i förra videon. Men givetvis innan jag började använda dem mycket så hade jag ju pratat med dem på Skin City. Tanken är alltså så här: First Concentrate serumet är tänkt att använda allihopa liksom, hela världen. Och sen kompletterar man med en treatment. Så tanken är alltså att du använder två serum. Och jag hade tänkt att jag använde First Concentrate på morgonen och Soft Calming på kvällarna. Men jag har använt typ båda serumen typ morgon och kväll. Alltid. Rakt av. First Concentrate tycker jag är, den är också väldigt lätt i konsistensen. Den är drygare, det är mer kvar i den än vad soft calmingen är. Det kan också bara vara, jag hade velat ha att de här skruvade av. Jag förstår förpackningen. De ska vara, du vet, hygieniska och luftsäkra och såna grejer. Du vet, det är vitamin C i dem och sånt som är ganska, du vet, alla såna grejer. Men fan, jag har ingen aning om hur mycket det är kvar. Jag vet inte om det är halva kvar eller om det är 3/4 kvar. Alltså jag har ingen aning. Den här skulle kunna, okej, inte imorgon kommer den inte ta slut. Den skulle kunna ta slut i övermorgon. Och jag vet inte. Och det är samma problem med dagkrämen kommer ju också i en sån då. Emulsionen kommer också i en sån variant. Och jag blir så arg. Jag vet inte varför det gör mig så arg. Men det finns inte en chans för mig att veta hur mycket liksom. Förstår ni? Jag förstår inte. Och sen så vill jag också säga det att det står, jag tycker det är jättesvårt med hur mycket man ska använda av saker. Rengöring och sånt förstår jag ju att det kanske är lite givmild med. Men det står bara applicera tunt lager. Vad är tunt? Förstår ni? Men jag stör mig jättemycket på förpackningarna. Plus att, jag tar det på nästa produkt förresten, dagkräm. Jag har en till negativ sak att säga om de här förpackningarna. De känns jättelyxiga och fina och jag älskar att ha dem. De står bra i skåpet, allt sådana saker. Men jag vet inte hur mycket det är kvar. Och så står man där och bara, har du inte något serum? Och så ska man beställa från Skin City eller så ska man åka utomlands imorgon. Och ingen aning om någonting. Så är det, men jag tycker bra om dem. De har funkat jättebra på min hud. Serum är en sån här grej som behöver över tid. Men jag gillar båda jättemycket. Skulle absolut kunna tänka mig att köpa båda igen. Stor chans att jag faktiskt gör det. Sedan är det då 24 Hour Rich Emulsion. Det är ju alltså Face Moisturizer. Jag gillar inte den här. Den ger mig inte tillräckligt, eller jag ogillar inte den här. Men den ger inte tillräckligt i min hud. Jag trodde, eftersom det här är rich, att den skulle ge mig massa fukt och bara härliga, du vet, omega och ceramider och bara nej, inte shit. Alltså min Lidl nattkräm för 30 spänn, samma typ av fukt. Alltså, så, jag förstår återigen att det här är en produkt som huden kanske måste ha en längre period för att jag ska se något tydligt så. Men den återfuktar. Men den gör inte mer. Jag vill ha någonting fetare. När någon säger, så här står det på den. Det är en rich emulsion. Den har omega rich fatty acids. Ceramider, bio, blablabla. Någonting som jag inte kan uttala.
Och då tänker jag, wow, den kommer lämna min hud så återfuktad så jag vet inte ens vad jag ska ta vägen. Och jag vet inte om den gör det. Däremot så är den super, och då menar jag, muah, fin under makeup. Den här kommer jag nog ställa här vid mitt sminkbord nu och inte längre in i badrummet. När jag typ har slarvat lite moisturizer eller det har gått en stund sen jag smörjde in mig och jag ska sminka mig. Om jag behöver lite extra fukt liksom. För att det är jättefin under makeup. Men det enda, jag la den på golvet nu, det är den enda anledningen till varför jag skulle använda den igen. Skulle absolut inte kunna tänka mig att köpa den igen. För att jag hatar förpackningen. Återigen så har jag ingen aning om, jag borde visa er det här såklart. Jag har återigen ingen aning, och då menar jag absolut inte ett skvatt hur mycket det är kvar den här. Det skulle kunna vara halva, det skulle kunna vara 10%. Ingen aning. Ingen aning. Och i den här, varje gång som jag ska använda den här, så har det blivit en korv här i som är äcklig och torr. Så när jag sprutar ut lite så här, nu har jag precis smörjt mig då, jag kan smörja mig lite till. När jag smörjer ut så här, då kommer det som en hård, åh, den känns väldigt skönt på ansiktet, det ska den ha också. Alla de här produkterna är väldigt bekväma att applicera, vill jag bara säga. Men den här i alla fall bara, det blir som en korv här i, så varje gång så kommer det ut och så blir det äckligt, så blir det en klump och så smörjer jag. Jättevidrigt, jag vet att det är en liten petitessgrej, men det gör mig så jävla avtänd till en produkt. Så de måste komma på någonting, tycker jag, något sätt för oss att se hur mycket som är kvar, alltså någonting. För att jag vet inte. Jag vet inte. Synd alltså. Och den sista produkten som jag har testat ifrån Skin Citys egna är då Mellow Moisturizer Mask. Jag trodde också att jag skulle älska, jag bara, åh, barmet, den här var, åh gud, jag kommer vara så jävla återfuktad. Vete fan alltså. Vete fan alltså. Alltså den kommer ut, för det första, återigen, samma problem som de andra. Jag tycker inte att den är så dryg. Och sen tycker jag mest att den här är, i min mening, så tycker jag att när jag använder en återfuktande mask, då ska min hud vara så återfuktad. Men jag blir liksom inte det. Och det, nej, jag blir liksom inte det. Det är en väldigt trevlig nattmask. Den kladdar inte, den sjunker ändå in förhållandevis fort. Jag blir återfuktad. Det känns som att den låser in serumen bra. Den är bekväm att ta på sig, ni vet, alla bra saker. Men jag känner mig ändå inte riktigt tillräckligt återfuktad. Min andra favorit just nu är ju från Skin City, eller typ i alla fall, det är Paula's Choice collab med hudterapeuten då, som Skin City ägare, eller skapare. Och den är min favorit just nu, och jag gillar den jättemycket. Och så är det faktiskt, det är inte mer än så här med Skin Citys hudvård. Är jag besviken? Nej. Alltså, ingen av de här produkterna är dåliga. Alltså verkligen inte, jag tror att de flesta människorna skulle bli ganska nöjd med de här. Min hud har mått jättebra över liksom, överlag. Jag har fått jättemycket, ni har sagt att min hud ser jättebra ut och att den verkligen har förbättrats så. Och jag håller med. Men jag tror snarare att det handlar om att jag är duktig på att göra min hudvårdsrutin än just de här produkterna. Så saker som får ett extra stort plus, serumen, jättebra, prisvärda, I like it, bara förpackningarna som stör mig. Clear Pore Resurfacen, nu clearat min näsa, den kommer jag religiöst fortsätta med. Bubblan är helt klart soft foaming cleanser, trodde inte jag skulle älska den så mycket, but I do. De andra sakerna, ungefär alltså hälften hälften, är inte dåliga. Men de är inte heller riktigt så bra som jag hade önskat att de var. Så tack så mycket för att ni tittade på det här. Jag hoppas att ni tyckte om lilla recensioner på Skin Citys hudvård. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Vad tycker du om Skin Citys hudvård? Har du testat någonting? Lämna en kommentar. Är du sugen på att testa? Lämna en kommentar du också. Ha en jättebra dag nu. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!